välkomna till ett extra avsnitt då av Team Fortress 2. David ska köra och ja, så han får köra vad han vill på det. Så vi kör igång. Vi kör lite Capture the Flag. Come on. Vad gör du? Byter mus, för jag kan inte spela annars. Inte blå. Jag gillar inte blå. Okej. Ja. Ja. Yeah. Achievement. Okej, vi tar en annan gubbe. Sniper. Kill him. Jag vet inte vad en positionell dator. I hammered you. Ja, absolut. Amen. Ja. Nej, inte han igen. Okej. Pyro. Jag spy. Nope. Vad försöker du göra? Jag? Ja. Känns inte som det går så bra för dig. Nej. Nu ska jag capture the flaggen. I ska ham you. Haha. I ham you. Nu måste skydda inte det. Dominera inte mig. Kill him. Jag kan bara stå där. Jag spy. Nej. Ja. Låna ett vapen. Låna. Ja. Hej medic. Hä. Jäveln Anton och Jesper med oss. Jag vill låna ett vapen. Vänner. Yeah, I fick a kill.
Jag kan väl låna ett vapen? Det var något bra. Ja, någonting bra då. Det var en sån som du vill. Vilken klass ska jag ta? Jag gillar... Bazooka. Nej, jag gillar sniper. Det gillar jag. Den där, den är bra. Men... Nu tar man Kina. Machina. Den. Nej, eller den där. Som fast Jo. Nej, man kan inte låna den. Jag inte. Nej, man kan inte låna den. Men den är Den bra. där kulsprutan menar jag. Ja. Den. Ja. Den är så bra. Är den där? Nej. Kina. The freedom stuff. Okej, vi tar den. Try it out. Ja, jag tror. Den är bra. Men... Nu jobbar vi. Inte klass. Nej, jag gillar så... Jäklar mig. Nej. Yay, no. Yay, I like... Sniper som David. Okej, jag ska headshot you. SMG. Är det där våran? Ja. Nej, våran ligger där borta. Hämta den då. Nej, jag blöder. Jag blöder. Jag har flaggan. Flaggan är Nej. den här. Gammal lemming. Jag vill inte byta lag. Från hela första början. Okej. Nu testar vi medic. Sprutgar. Medical. Nej, du är för snabb. Den tar vi. Oh no. I'm burning. Backstab. I escape backstab. David, du vet vilken klocka du har va? Ja, men jag ska ändå backstabba folk. Ja. Cheese de Cuano. Okej. Över... Har han AVP? Det var en spike uppe tror jag. Nej, det var ingen spike. Nej, I'm burning. Just det, jag hade ju ingen den. Inte den. Vad dåligt. Jag sa ju det. Jag glömde av. Okej. Kommer ihåg vilken klocka du har. Okej. Men kanske. Vi kör som sniper. Nej. Yeah. Take him. Okay, we're going to build a central gun. Kan man sitta här uppe? Men då vill jag döda han. Ja. Kan du inte? I hate him. You are building Du me. visar. Fish kill. Visa dina skills. Okay, my skill. Vad kan jag skilla med? Okej. Du spelar allt som sniper. Ja, det gör jag. Vad var det där en gång? Ting här. Ner för det.
Bara för kvinnan. Jag ska du ha headshot. Okej, nu ska jag gå och härma folk. Varför sätter du i fönstret? Det är bra ställe. Då kan man få kills. Jag gör inte det. Då är det så svårt att röra sig. Hela tiden. Och det är gå ut! Oh. Nej. Oh. Ah. David knockade precis i huvudet igen. Nej då. I en typ fönsterbräda. Hylla. Fast som inte sitter på fönstret. Egentligen är David skrev bättre. Fast det var skönt. Är det okej? Okej. Hej då på er. Tack för att ni tittade och vi ses i någon annan video.